är man, då är man efter 6-4 seger mot Jönköping, en riktigt viktig match att vinna i kampen om slutspel. Vad säger du om matchen? Oj, vilken match skulle jag vilja börja med att säga. Känns som att det kunde ha gått hur som helst. Det var störst hjärta som vann idag och det hade vi. Du låg ju bakom några mål. Känns din egen form inför slutspurten? Det känns som att jag har fått energi lite av ledigheten som var och lägret i Polen. Och nej, men jag känner att det börjar bli slutspel och vi vill ju gärna spela slutspel, så att det är bara ladda och energi som finns. Hur, eller vad ska jag säga, vem vill du lyfta från den här matchen? Linnea, men först, eller också Anna Asplund. Vilket inhopp, eller vad man ska säga, som topp. Jättebra gjort det. Grattis till de 3 poängen och lycka till i fortsättningen. Tack!